Lars, här sitter vi och dricker kaffe. Klockan är inte så mycket nu. Det är mycket, den är väl... Vad är det? Så det är mycket. Det är 27, va, Lars? Där går du upp, Lasse. Måste ju upp i tuppen. Koko geko, kuckeliku, klockan är 7 snart, klockan är 7 snart. Vi har stigit upp nu. Den här är bra, Lars, du står ut buckla på bilen. Jävlar vilken magnet det här, eller vilket vakuum det blir. Har du sett en sån där? Det är Siemens. Det finns stora, jag skulle ha en stor, men jag fick en sån här. Kines. Vi har inga bucklor på bilen, men det kan ju bli bucklor på bilen. Då drar man dit den där, så drar man ut bucklan. Skulle kan tycka det är spännande. Ja, han ska markera den med sin lilla snok. Jo, du. Vad är det för dag idag, Lars? Lördag? Jo, det är lördag, va? Ja, då kommer det en blaska idag. Ska vi ut och hämta blaskan? Ja, men det är ingen brådska med blaskan. Det är ingen som ligger på. Vad fan är det som ligger där? Har du skuggan tagit upp lite matjord? Ja, han har spisit lite här. Han äter upp hela plantan. Det kommer tragetes där också. I den där. Sen har vi broccolin här. Fan, det blir långa ranker, men det gör ingenting. Jag är besviken på det som händer i tomatfronten. Jag får sätta fler tomater. Det kan vara den jävla matjorden som man köper. Det kan vara så här, innehålla sådana grejer så att tomaterna kan inte växa. De har ett bekämpningsmedel som de bönder använder. Och den går, vet du, kan komma in i matjordsektorn. Då dör tomaten. Det är fan, vet de inte, jag har en sån matjord. Det är ingen fart på dem där borta. Det är viktigt med matjorden. Det är ju grundbulten till fotosyntesen. Att det är bra matjord. Jag brukar pissa nu i min vattenkanna där och sen vatta med den. Det är väl det som är lite starkare grejer kanske. Sant. Är du skuggan? Jag tar ditt, jag kan ta ditt kisk, det är guggan. Det är starka grejer. Det luktar i alla fall starkt om det. Ammoniak. Det är kretslopp, Lars, det vet du va? När man söker sorger stunder glömma är det skönt att naken gå och drömma. Drömma att lyckan lugit har sin kos. Den där är en fin låt. Hur gick han? Kan du texten, Lars, så kan du skicka den till mig. Jag som vanligt ringde dig på stan, du drev till jag såg dig i en bil av senaste modell, bilen slakten sken.